Nu ska det bli matlagning. Ja, det ska det. Det luktar gott. Det luktar gott här borta från köket. Det är Pierre som har bänkat sig. Hallå Pierre. Alltid lika härligt. Pierre, kul att ha dig här som vanligt. Verkligen. Vad bjuder du oss på? Vad bjuder du oss på idag? Våfflor. Jaså? Åh, jag som gillar våfflor. Och så är det våffeldagen. Våffeldagen. Jag ser att det är lite preparerat, men hur har du tänkt? Hur har du gått tillväga? Våfflor? Ja, nu det är vanliga våfflor. Det är vanliga våfflor som Pierre bjuder på med sylt. Ja, det är två olika sylt. En röd och så är det en gul där. Mm. Vad är det vita för någonting du blir? Grädde. Det är vanlig grädde? Ja. Är det någon, vispar du grädden? Vanlig grädde. Är det vispgrädde? Vispgrädde. Sån. Och där väljer du väljer en elvisp. Så långt har vi pratat, det är elvisp, det är sylt. Man behöver naturligtvis inte veta varför egentligen man äter våfflor. För det viktiga är att våfflor smakar gott. Jag vet inte om jag själv ska våga sträcka mig och kanske ta en liten... Kanske inte ska göra, utan får vi vänta till det. Kan jag laga en våffla så kan vi se det gå till. Tittar vi på när Pierre lagar en våffla. Tar man smet. Så här går det till. Du tar smet, Pierre. Jag har lagt det i den. Blir det våfflor där. Du arbetar med... smet. Ja, precis. Då ska vi se om vi öppnar. Vad ligger här inne då? Kan vi ta upp? Ah, våfflan börjar närma sig. Har vi ingen... har vi inget... fick ingen stekspade. Får vi ta av sleven istället? Ja. Det går lika bra. Det går lika bra, sa de där. Så man tar vad man har. Får ut våfflan med slev. Kan vi ta? Ja. Tar vi lite grädde. Grädden. Lite grädden. Läggs mitt på. Oj, och... kan man blanda sylterna? Blanda sylterna. Då blir det en våffla. Ska jag våga äta den? Jag kommer att äta våfflor den här morgonen. Jag tror David får ta över programmet. Vi ska över till Jan Hevelius, vår lokalreporter. Och jag tror att han befinner sig i Fiskebäckskil idag.